allihopa! För ett tag sedan så la jag ut och frågade om ni kunde skicka in lite typ frågor, om ni behöver tips eller om ni har en jobbig situation där ni bara känner att jag skulle vilja ha någon input eller lite hjälp helt enkelt. Mm. Och vi önskar ju att vi hade kunnat hjälpa alla. Mm. Vi är inga proffs. Nej, men vi kommer hjälpa så gott vi kan av våra erfarenheter. Exakt så, för vi har också varit med om många liknande saker. Så då kan vi ju berätta hur vi har gått tillväga. Ska vi sätta igång direkt? Kul. Vi har ju verkligen fått mycket, så vi bara väljer och vrakar. Mm, vi kan ju börja på din då. Vad ska man göra om man inte vågar säga ifrån? Alltså det spontana jag tänker är om man vet med sig att man är dålig på att säga ifrån och det gör alltså att det resulterar till att man mår dåligt, då får man nog jobba på att öva på att säga ifrån. Mm. För det är ingen som kommer att säga ifrån åt dig. Man kanske kan typ så här, söka styrka hos någon, typ om man känner typ att man blir ledsen av vissa saker som någon kanske säger eller gör. Då kan man kanske söka stöd hos någon vuxen, kanske förälder eller lärare eller kurator, finns så mycket som helst, som kanske kan ge en lite styrka och mod att så här, men du måste se till att du tycker att detta är fel, du måste se till att detta inte känns bra. Precis. Vad det nu än kan handla om. För då kanske det blir lättare att till sist våga säga så här, stopp! Ja men precis, att man kan ta det, alltså det låter ju säkert löjligt, men det kan vara små enkla grejer, typ. Vad, vill du ha något att dricka? Nej. Jag tänkte exakt det exemplet. Ja. Bara, men vill du inte ha lite vatten? Bara, nej men det är bra tack. Jo men du ska ha lite vatten, det är bra. Nej! Jag vill inte ha vatten just nu, tack. Jag tror så här också, att anledningen många gånger till att man inte vågar säga ifrån, till exempel som en sån liten sak, vill ha vatten? Nej tack. Det är för att man själv inte vill verka oartig eller jobbig som säger ifrån. Men då får man också kanske komma ihåg att det finns så många olika sätt att säga ifrån på. Det behöver inte låta otrevligt som man kanske är rädd för. För jag kan vara likadan ibland, att det är så här, man bara, jo men det är klart. Man säger alltid ja för att verka enkel eller så här trevlig. Men det behöver inte alltid betyda att man är otrevlig eller tråkig. Liksom. Nej. Exakt så. Lyssna på ditt hjärta och känn efter. För det kommer alltid kännas bättre själv om du är ärlig mot dig själv. Ja. Det är inte otrevligt att säga nej. Okej, då står det så här. Hej, jag undrar vad man ska göra när man själv har mått dåligt men är på bättringsvägen, men min bästa kompis mår inte bra och hur mycket jag försöker att hjälpa henne så kan jag inte. Mm. För det första, jättebra att du känner att du är på bättringsvägen. Mm. Jag skulle säga att självklart så vill man ju att alla nära och kära ska må bra i sin omgivning. Och det är ju väldigt... Sorry, men den har bara... Det är ju en väldigt fin egenskap att känna så. Och man kan ju alltid påverka, och det är såklart jättefint att göra så här små saker som får någon annan att må lite bättre. Men jag tycker också att det är väldigt viktigt att komma ihåg att ansvaret ligger inte hos dig. Sen tror jag också att det är viktigt att komma ihåg typ att alltså, du är inte en dålig människa för att du mår bättre och för att din kompis inte mår bättre. Det utan viktigt. Det är bara så här, som du sa, att det är jättebra att du är på bättringsvägen. Och fortsätt liksom... och gå den vägen, för att om du skulle backa för att din kompis liksom är nere på botten så blir det liksom som att ni kanske börjar dra ner varandra. Men om du står kvar stark på väg upp igen så kan du liksom dra med henne genom att bara vara där uppe. Fattar ni vad jag menar? Alltså så här, om du är här så ska ni liksom försöka balansera upp varandra istället för att... Ner. Ja, det vågar jag aldrig ner så. Men... Du står på en klippa. Din kompis hänger här nere. Du ska dra upp den, hon ska inte dra ner dig. Ja, typ så. Du ska inte hoppa ner. Nej men så det är viktigt att du inte får dåligt samvete för att du börjar må bra igen. Utan så här, hon kommer också börja må bra igen, men ni måste bara... Men sen tror jag det var jätteviktigt det du sa, Polly, att det är inte ditt ansvar. Nej. Och om det nu är så att du känner att du gör mycket för att den här kompisen ska må bättre och det blir bakslag, då ska du inte straffa dig själv eller på något sätt ta på dig det. För att vi alla är ju liksom egna individer och människor. Vi behöver ju, det är ju någonting hon kanske måste gå igenom för att bli starkare. Mm. Men det finns alltid, vilken skola man än går på, så finns det alltid en kurator. Mm. Och det är jättebra att vända sig dit om man känner att man behöver det. För de har ju alltid tystnadsplikt också. Vilket betyder att de får ju aldrig berätta vidare någonting. Exakt. Så att gå till en person med tystnadsplikt och bara lätta hjärtat. Mm. Så att du mår bättre, så att du inte behöver bära på dig själv. Mm. Eller till och med stötta om du
tipsa din kompis. Att du kanske, hon kanske vill att du ska följa med första gången. Mm. Eller vänta utanför. Eller... Precis, ni kan gå dit tillsammans. Mm. Fick min första mens under en mattelektion. Och när jag skulle gå ut i klassrummet var det en kille som skrek det till alla. Och jag bara sprang hem. Kommer aldrig kunna komma tillbaka till på måndag, snälla hjälp mig. Men alltså, ja. Åh gud vad det här är vanligt. Vad tråkigt att det finns såna killar alltså. Men bara, alltså, jag förstår verkligen den här känslan också av att bara såhär, oh my god, vill inte gå dit igen. För att jag hade nog också tyckt att det var jätte jobbigt. I alla fall när jag gick i skolan. Nu hade jag nog bara... Man tyckte att vissa saker var så himla jobbigt när man var liten och tänkte så här. Liten, men när man var yngre, typ skoltiden, att jag kommer ihåg att jag tyckte det var jättejobbigt att ha en helt kritvita nya skor. Jättelöjlig grej. Som jag, nu vill man att de ska vara vita. Fattar känslan att shit, det här är värsta som kan hända, jag skäms ihjäl. Men det som faktiskt kommer hända tids nog är att den här killen kommer skämmas över att han gjorde så. För att det här är det mest naturliga som finns. Alltså det är så, jag hatar det här att skammen på något sätt ska ligga på den här tjejen. Och det är också ett tecken på att man håller på att mogna, att man håller på att bli äldre. Precis, vilket, det är en bra grej liksom. Exakt, det är liksom såhär wow, du kan få, alltså om du får mens. Ja men om du får mens kan så betyder barn. Det att du en dag när du blir äldre kanske kommer kunna få barn. Har man inte mens så kan man typ inte få barn liksom. Och så när man väl får mens så är det såhär wow, fantastiskt, det är ett mirakel. Alltså verkligen, jag ja, men man fattar att det inte känns så nu. Nej, alltså, absolut, men därför känner jag också att det är ett tecken på att du mognar. Att du mognar. Och när en kille skriker det här och ska försöka förnedra dig på något sätt, för det känns som att det är det man försöker göra då. Man försöker bara vara taskig då. Då visar det ett tecken på att den här killen är ju inte lika mogen och har liksom inte, jag vet inte, ni är inte på samma stadie, du är så mycket högre upp i så fall, en man människa som försöker trycka ner dig. Glöm inte, ni är aldrig äckliga. Gud nej, herregud. Aldrig alltså. Men så coolt. Men så coolt. Och bra framförallt. Gud ja. Okej, hur gör man för att inte bli så stressad av proven i skolan? Oj. Okej, jag kan relatera. Ja. Okej, jag kan relatera. Ja, sanningen är så här att självklart ska man göra sitt bästa i skolan. Och det är jättebra att få höga betyg för om man vill söka vidare till någonting som man... Ja, vet att man vill komma vidare liksom. Men det är inte hela livet. Nej, tack. Tack, thank you. Nej men alltså på riktigt, för jag var exakt så också. Hela lågstadiet, hela högstadiet. Och då hade vi inte ens betyg förrän i 8. Nu får man betyg redan i 6 tror jag. Vilket är så här, de betyg man får i 6 kommer inte spela någon roll när man går ut gymnasiet ändå. Satsa på skolan ändå, det är inte det jag menar. Men jag bara tänker så här: man får så mycket press på sig i så tidig ålder. Och det är klart man ska ha lite press, det är klart det är bra att ha lite press på sig. Bara, oj nu vill jag verkligen göra bra ifrån mig. Så att känna lite press tror jag är bra. Men att känna sån stress och typ ångest som många av er, vi får in jättemycket. Alltså många av er skriver att ni har ångest och är stressade av skolan. Och man blir så här. Nej, snälla ha inte det, för det är inte lönt alltså. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg också att jämför det aldrig med någon annan. Nej, för att i livet så gör man olika saker. Det krävs olika intagsbetyg eller poäng eller vad man nu ska säga. Och jag tror att det viktigaste är om man känner en enorm stress. Jag tror att man behöver kanske sätta sig ner då och tänka igenom vad vet jag att jag kanske skulle vilja göra? Vad krävs det av mig då? Alltså tävla med dig själv och känn bara att jag ska bara klara av det här. Jag ska bara få godkänt. Jag ska bara få godkänt. Inte hur mycket poäng eller att du ska tävla med Olle som vill bli rymdforskare. Alltså, men det är det. Alltså, strunta alla i vad alla andra vill liksom. Exakt. Man vill ju så olika och man har så olika möjligheter. Och vissa behöver extra hjälp, vissa behöver inte extra hjälp, vissa vill ha extra hjälp, vissa vill inte. Jag är verkligen, jag var inte duktig i skolan. Jag hade jättesvårt för allt som har med siffror och det var verkligen jättesvårt för mig. Det som är jätteenkelt för någon annan. Att läsa och förstå allting, det gick inte för mig. Jag kände mig så värdelös, dålig, men jag är inte det. För att skolan är en grej, men bara för att du inte har höga betyg så betyder inte det att du inte kan bli vad du vill. Nej. Så ha ingen stress, alltså njut av skolan istället, ha kul. Jag tycker såhär, går man till skolan, är man i skolan och gör sitt bästa, då har du gjort allt du kan. Verkligen. Då har du klarat det. Jag skulle vilja ha hjälptips på hur man börjar acceptera sig själv för den man är och hur man ser ut. Har även mycket kroppskomplex. Det sitter egentligen här inne tror jag.
För man behöver, precis som man säger, man behöver egentligen bara acceptera sig själv. Och det låter så himla enkelt när man säger det. Men det är faktiskt så. Att bara någonstans försöka nöja sig och se, när man ser sig själv i spegeln, att hitta saker som man faktiskt är nöjd med sig själv. Mm. För det finns så mycket. Ja, och någonting som är viktigt att komma ihåg. Det här är ingenting du gör på en eller två dagar. Alltså det här måste du ju jobba med. Mm. Och jag tror också att det kan vara en bra grej om man nu tycker att det är jobbigt och man jämför sig med andra. Jag skulle säga rensa din Instagram. Ja. Alltså, tänk noga för vad du följer. Och försök komma ihåg att Instagram är Instagram. Det är inte verkligheten. It's fake life. Jag tror att vi alla jobbar på självförtroende och självkänsla hela tiden. Mm. För det är precis som du sa. Ibland känner man så här. Jag är här uppe. Och bara så här, det är okej. Alltså, alla gör det. När jag känner att jag har riktigt dålig dag. Och känner att jag kan känna bara att jag är jätteful, att jag inte mår bra, att jag inte vet ut som jag gör. Och sånt trams liksom. Då brukar jag tänka så här, det här är inget typ dåligt liv, utan det är bara en dålig dag. Att man bara så här, man får bara acceptera att den här dagen är bajs. Kanske kommer den bli bättre. Men att bara på något sätt ta det för vad det är. Alltså det är inte hela världen. Jag är jättebra på att gräva ner mig. Mm. Och känna så här, nu är det skit. Men gör någonting som du vet att du blir lite uppryckt av. Sätt på den här grymma filmen eller... Eller bara gör någonting kul. Man faktiskt bara äta något riktigt gott. Ja. Och bara så här, det låter jätteenkelt. Men jobba på det. Jobba, men med, jobba med mindset. Typ så här, vill du att det ska vara bra, då kan det bli bra. Ja, ja, ja. Det okay. Vi kommer ifrån ämnet lite, men det är lite det här samma tänk vi vill införa till, till kroppskomplex. Att bara, okej, för det är samma sak. Jag har opererat en tå. Och den har växt fel, eller jag har inte opererat, jag behövde operera den för jag bröt min tå. Men jag opererade inte den, så den liksom växt snett. Och jag är så ledsen och jag har mått så dåligt av att jag har en sned tå. Alltså ni förstår inte. Men det är också så här. Jag har aldrig sett. Nej, inte heller. Det är jag som tänker på det. Och det är också så här. Finns det värre saker än min sneda tå? Ja. Som vi sa innan, att det finns nog ingen som på riktigt har känt sig 100% flawless every day. Liksom hela livet. Jag tror att alla någon gång har känt sig missnöjd med sin kropp eller vad som helst. Men låt inte det gå för långt. Din kropp älskar dig, så älskar den tillbaka, och mixtra och trixa inte. Nej. För det, den är stark sagt, nog som den är. Exakt. Älska dig själv. Så med detta sagt, vi har ändå tagit flera frågor nu. Det känns som vi har klarat av mycket. Och det är många som har ställt typ samma av dessa. Så vi försökte liksom ta lite sätt. Exakt. Kakan. Hoppas att ni har fått lite hjälp. Och som sagt, vi är inga experter. Nej. Vi ville bara försöka med de erfarenheterna vi har. Nu ska vi... Jag ska käka lite choklad, tror jag. Jag ser lite choklad där borta. Ja, det ligger när jag ser den också. Okej, puss!